Nu kan inte ni säga att ingen berättar det här för er. Nu vet ni mobbningens konsekvenser. Och få er att förstå att sättet ni kommunicerar på varje dag med varandra kan bokstavligt talat rädda människors liv. Men ni kan också fullständigt riva sönder människors självkänsla, trycka ner deras förmåga att prestera i botten, och ni kan förkorta eller ta en människas liv. När allting i mitt liv kraschar på grund av att jag till synes helt utan anledning drabbas av den värsta och svåraste psykiska ohälsan som jag sannolikt kommer uppleva i mitt liv. En dag tryck upp mig mot väggen i korridoren, tittade mig djupt i ögonen och sa han: Filip, du vet om att ingen skulle bry sig om du dog, va? Du funderar på varför du har blivit psykiskt sjuk vid 24 års ålder. Där har du ditt svar. Det spelar ingen roll om det går 20, 30 eller 40 år till. De skadorna som mobbningen har gett dig kommer förfölja dig hela ditt liv. Och det är anledningen till att du nu är psykiskt sjuk. Cirka 100 000 barn, ungdomar och vuxna utsätts för mobbning på sin arbetsplats och i skolan varje dag. Och det är över 300 barn, ungdomar och vuxna som varje år tar sitt liv på grund av mobbningen de utsätts för. När vi kommunicerar så händer biologiska, kemiska reaktioner i vår hjärna. De här hormonerna som skapas i vår hjärna och mobbning bryter ner vår hjärna. Att vi kan bokstavligt talat förkorta människors liv med 25% bara genom hur vi kommunicerar. 2018 så kom en forskare vid namn Amy Edmondson fram till en studie som hon hade jobbat på att besvara under många år. Vad är det som får en människa att må och prestera som allra bäst i livet, på jobbet, på skolan? Kort sagt, sa hon, som får en människa att må och prestera som allra bäst, det är det vi kallar för snällhet. Nu vet ni vad som krävs. Bara tänk om alla människor över hela världen vaknade upp imorgon som snälla människor. Då är jag helt övertygad att vi skulle ha förändrat världen till det bättre över bara en natt. Tack för att ni har lyssnat.